Elever som kan uppföra sig gör det. De uppför sig. Men när elever inte uppför sig så beror det antingen på en förstärkningshistoria eller på bristande färdigheter. En förstärkningshistoria kan ju vara som så att en elev har fått väldigt mycket uppmärksamhet när eleven missköter sig och på så sätt kanske fått en roll rent av. Identifiera sig med en person som gör på ett visst sätt. Som söker uppmärksamhet genom att bete sig på ett visst sätt. Det är den ena förklaringsmodellen. En annan förklaringsmodell, det är att eleven har bristande färdigheter. Det kan vara bristande sociala färdigheter, så att eleven inte riktigt vet hur man ska hantera en social situation. Det kan också handla om att eleven har svårt att kontrollera sig, har impulssvårigheter, har bristande kunskaper, alltså bakgrundskunskaper och så vidare, som sätter käppar i hjulet. Och det är klart att gå på gymnasiet till exempel och säga att man har väldigt svårt för att läsa kan ju vara jättebekymmersamt. Då är det ju lättare att skolka, bråka sig ut från lektionen eller någonting. För det gör man ju på något sätt lite mer med hedern i behåll. Och då är det antingen en färdighetsbrist eller brister i sociala färdigheter som leder till att eleven inte uppför sig riktigt som vi förväntar oss i skolan. Elever med diagnoser är inte bara elever med diagnoser. De är så mycket mer. Författaren gör ett försök att relativisera diagnos. Han tar upp det här med normalfördelningskurvan och menar att om man hamnar långt ut i kanterna på normalfördelningskurvan, vilket alltid några gör eftersom det är en normalfördelningskurva, ja då löper man ökad risk för att få en diagnos. Och så långt har ju författaren rätt. Ju längre man avviker från det som är norm, ju längre man avviker från genomsnittet, desto större risk eller chans att man får en diagnos i något avseende. Så hur är det då? Är det så himla enkelt att få en diagnos? Nej, men det är det ju inte. Det är ganska så komplicerat att få en diagnos. Det kräver en ganska lång och omfattande utredning där man utreder både hem och skola. Och kanske man blandar in logopeder, specialpedagoger, läkare, psykiater, psykologer och så vidare. Så det är en ganska komplicerad procedur att få en diagnos. Men jag måste ändå säga att författaren har rätt i ett avseende här. Att gränsen kan vara hårfin mellan en som har en diagnos och en som inte har den. För det kan vara som så att man hittar elever som har så att säga större problem, som inte har en diagnos, än elever som har en diagnos. Och det kan bero på tillfälligheter som att man har mer eller mindre drivande föräldrar, mer eller mindre alarmerande lärare och så vidare. Så att det är inte självklart att en elev med en diagnos har påtagligt mycket större problem än alla andra individer. Däremot kan vi utgå från att det är en elev som har olika typer av behov som vi behöver tillgodose. Författaren tar också upp det här med förutsättningar. Elever har ju givetvis väldigt olika förutsättningar. I hemmet vad det gäller bildningsnivå, inte minst när det gäller skolan, lärarens ambitioner, grupptryck, influenser från kamrater och så vidare. Och sen så har ju elever också olika förutsättningar vad det gäller begåvning och intelligens, vilket vi har pratat om i en annan film. Och det är också som så att elever har olika förutsättningar vad det gäller affektreglering, det vill säga förmåga att kontrollera sig själv och sina känslor och att hålla sig lugn. Och det påverkar elevernas möjligheter att uppföra sig i klassrummet, att tillgodogöra sig undervisningen och att prestera. Sen, i slutet av kapitlet så uppmanar författaren dig att fundera lite över några frågor. De där sidorna är inte avsedda bara att hoppa över. Det är liksom inte sidor som man bara skippar om för att det går fortare att läsa klart boken, utan stanna till där lite och titta lite på vad det är du kan fundera på.